På Tegelbruksskolan kan du utbilda dig till chaufför med inriktning kran- och timmertransporter. Denna utbildning leder till körkort C och C och YKB, yrkeskompetensbeviset. Under ämnet krantransporter lär man sig hur en fordonsmonterad kran fungerar och är uppbyggd samt hur den används. Självklart ingår också service och underhåll av kran och fordon. Utbildningsintyg för all körning av fordonsmonterad kran, oavsett storlek, ingår också i utbildningen. Kunskap i hur lastbilen ställs upp för de olika lyftuppdragen och säkerheten kring detta ingår som en självklar del och även om man använder olika lyftredskap som till exempel stroppar, kätting, lyftok, pallgafflar och skopa med och utan rotator. Under ämnet timmertransporter ingår avancerade vändningar på småvägar som är en del i vardagen för timmerbilschauffören. Utbildning på körning av timmerbilens kran för lastning och omlastning av timmer ingår också. Även här ingår lektioner om lastsäkringsutrustning som används vid timmertransport. En annan viktig del är fördjupade kunskaper om hydraulik och fordonets specialutrustning är upp. I utbildningen ingår också studiebesök på trä- och pappersindustri samt fordonspåbyggare av olika typ. En del av utbildningen sker också som praktik på olika företag. På skolan finns också mycket moderna och avancerade simulatorer för samtliga maskiner där deltagarna kan träna i lugn och ro utan risk för skador på maskiner och människor. Varmt välkomna till oss på Tegelbruksskolan!